Hej gubbar. Hej vännen. Hej vännen. Hej vännen. Zlatan, vad säger du om lägret hittills? Ja, vädret kunde väl ha varit bättre. Skojar du med mig? Fan, det är för jävla snack. Va? Det är hur varmt som helst. Nu. Ja, idag ja, men de andra dagarna. Jag gillar att tog. Fortsätt. Gitche nöjer sig med 15 grader. Ja, jag är glad därför. Jag tycker om så här lite blandat. Blandad kompott. Vad säger vi om Inter-Zlatan? Kuzmanovic. Mycket bra fotbollsspelare. Fantastiskt bra. Den här förrädaren från Inter till Juve, från Juve till Chelsea. Ja. Bam. Är det Chelsea? Jag håller på Chelsea nu. Får se om det blir något annat nästa år. Fulham kanske. Tottenham. Är du trogen supporter, Zlatan? Mycket trogen supporter. Det är bara någon som gäller. Det är bra. Gott snack. Vad händer idag då? Hur ser planen ut för... Idag händer det nog inte så mycket. Det blir nog rygga lite här. Kanske åka till stranden en sväng. Och sen så blir det nog bara ta kopplar hemma. Med lite kortspel kan jag tänka mig. Chicago? Med Chicago blir det mycket möjligt. Ja. Och lite plump? Mycket möjligt att vi hinner med det också. Vad händer för din religiösa? Det händer inte så mycket annars. Jag ska försöka få med Ado ut på en liten sväng. Sen kan man joinar Zlatan i lite kortspel. Jag vill gärna kolla vad sidekick Erik håller på med där borta. Skön glädjare alltså. Som försöker sova, eller? Ja. Hej vännen. Hej vadå? Varför? Varför solar du med kläder på? Jag solar inte, jag vilar. Vilar? Okej. Amigo. ¿Cómo está, amigo? ¿Todos? ¿Ah? ¿Todos? ¿Qué? ¿Está bien? Todo bien, tranquilo. ¿Sí? Yes. Tranquilo. Yes, yes. ¿Le fala inglés? ¿Fala inglés? Sí. Hello. Very good. Right, left. Depois. Right, left. Right, left.